Kvarnsvägen. Vägen. Hagens skola. Antagen. Men vad har man?
Örbyleden. Då har inte det. Okej, för jag hittade ett case utanför vårt hus. Jag var precis utanför vårt hus. I busken. Jag hade ju fickan, tror jag det. Bra är det. Det kändes som att leta ut sig i går. Sätt oss på insidan av dörren bara. Med texten innan. Det går. Något snabbt det går.
sockenplan. Jag såg en till, jag såg också.
Cityterminalen. Yeah.